Det var verkligen en fingerboyskring. Ja, kanske 5-6 par. Eller 7. Om jag får ordning på de här. Du är klar snart eller? Ja. Kan du in på taxi? Ja, visst. Du, den kommer in om 5. Okej. C'est fait. Kristen här också. Buenos Aires. Vad härligt. Titta vad fina. De här är också jättebra. Men gud, jag ringt fel, men det gör ingenting. Hej. Jag mår bra, jag är på väg till Paris. Och ja, och sen ska jag åka till Kuba. Vacilón, qué rico vacilón. Cha cha cha, qué rico cha cha cha. 15 år, min första resa var till London. Skolresa var det väl då. Men den första resan själv, en enkel bussresa till Paris. To conquer the world. Tres jugadores, buenísimo también. Muy buen equipo. Pero si la NFL iba a construir un futuro sólido, necesitaba firmar una porción alta de los mejores jugadores universitarios. Resandet är en ständig jakt på en skatt. Det här är en mäktigaste modetidning. Super! Det är helt fantastiskt. Jag söker inspiration i allt ifrån arkitektur till doorknobs. Människor, möten med människor, väldigt mycket. Ger mig superenergi och glädje och... 52. My year! 1952. I'm born there! You're born from? Yeah, 52. That's a Chevrolet 52. Ah, it's fantastic. Yeah. Okay. 1952. And you? When are you born? 1936. No! Yeah! I thought you were like... Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida. Toda tu atención, que será tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti, que tendrán todo el calor. Jag undrar vad revolutionen, var den tog vägen. Glömde Fidel människan.
Nej, jag måste rita ner en grej faktiskt. Men böna. Like a det är väldigt mycket bönor här. Jag såg de här frukterna som hänger i, det är som bön. Kallas det för? Där. Med små frön i. Ja, de där som ser ut som ärtskidor. Ja, just det. De är väldigt vackra ändå. Det skulle vara fint att göra ett litet smycke som har lite lösa grejer i sig så att det låter om det. Jag tycker om smycken som det låter om. Jag ska göra en lokal, men var är du någonstans med fabriken? Jag kommer få in de här tidigare, det är ju frågan. Hallå? Hej, det är Eva. Är du på plats? Ja, vad häftigt. Ja, men vad bra. Jag har kommit på en ny idé som vi ska testa. Ja, jättebra. Då kommer jag nu. Bra. Fint. Hej, hej. Det är designen som bestämmer hur vattningen ska vara. Det är det som är så skönt. Ja. Är det sant? Jag har inte tagit bort någonting på sidorna utan jag har bara tagit bort det som var... Du kan få en superfräst. Men du Jenny, nu har jag kommit på vem som ska passa i det här. Nu ska jag ringa ett samtal.
Hello? Nej, jag får inte ta på den personen. Det är telefonsvarare hela tiden. Återigen. Ja, det gör det. Men när vi kommer fram till Sävsjö så... Peter har inte sett någonting. Han har inte sett en skiss ens en gång på det vi ska göra. Spännande. Ja. Kan det vara som helst? Ja, det... Det är nog bra. Ja. Han är gammal i gamet och han vet hur jag vill ha saker och ting. Så jag tror att det kommer funka bra. Han vill ju ha nyheter, nu får han verkligen mer besked. God morgon, god morgon! Är du sliten idag, Peter? Jag är inte sliten, jag kan bara handla för mig. Absolut inte. Nej. God morgon. Fikarast. Ja, är det någon som vill ha kaffe på munnen? Ja, tack. Ja, tack. Ur funktion. Är den det? Ja. Dra ur strömmen då lite. Det är lite bas. Ja. Det var en jävla bad. Jag blir inte ringa sig längre. Bastråget. Bas. Oj då. Hur kom den här ut då? Ja, men ja. Han lagt ner. Bastråd. Ur funktion helt enkelt. Kommer du ihåg den första när det var utan S på slutet? Nej. Jo, den första. Jag gjorde 10 stycken. Homo sapien. Det måste ha varit 1994. Ja. Jag tror det var då du ringde till mig. Var det? Ja, jag tror det. Gamla grejer. Och den här då? Ja. Vi tänkte presentera ett nytt smycke som så ska den se ut. Det lyser ju på det. Jag tror att man ska lyda de två som det hänger. Ja, det blir dem. Och då löd man det här samtidigt. Mm, det är den lilla. Du sa till mig en gång att det var snitt, inte jävligt som jag vill ha det, sa du? Ja. Sen vill det. Jag ska vara rakt ibland. Det var då. Ja, men du vet väl hur kvinnor är? Oberäkneliga. Ja, men jag tror ärligt talat att det har varit din stora lycka. Alltså det är ju din, i alla fall från början, din grej. Det är att det inte har varit riktigt kemiskt. Ja. Ja, det kan man ju säga. Jag gör ju ingenting rakt. Du, har du pratat med Peter när det ska bli klart? Nej, jag ska träffa honom på morgon, men han borde ju kunna klämma ur sig där på en vecka. Tror du det? Ja. För jag behöver ha med mig den till Los Angeles. Jag måste ha originalet tror jag, för att jag sticker på tisdag. New York, maj 72. Miss Ava Atling. Ford Model Agency. Dear Eva, I just wish I had been able to say come right away, but then you wouldn't have come anyway, would you? I hope this summer that you will lose weight while you're traveling and that by fall everything will be pulled together. I surely hope so. Yours sincerely, Eileen Ford. Men så var det alltid med Eileen. Man träffade henne, satte på sig en svart klänning. Och så sa man, kolla, jag har gått ner 5 kilo. Ja, ja, jag ser det Eva. Åh, oh, vad bra. Man kunde alltid lura henne nämligen. Gud, vilken snygg make du har idag.